rörmokaren här i Malta så har ju mycket mera uppgifter än i Finland. Att he, bland annat tillägg plattor i WC och elektriska arbeten och lite allt möjligt. Betyder det här när jag måste lära nya saker nu när jag var i Gärd? Yep. Ja. Gard jämför alls med jobbet som jag har, eller ska jag gjort hem i Finland? Någorlunda. Jo, mycket nog, men mycket nya saker. De har sagt att vi kommer att få mera rörarbete nu framöver och vässa installationer och sånt. Så kommer nog att bli intressant. Vi har börjat titta till Buggiba norr om ön och titta runt i Valletta och varit i Medina och skoda på det gamla slottet. Och mycket, mycket intressant att titta på här. Folk funkar helt annorlunda än där hemma. Mycket trevligare folk. I Finland så kanske vi stressar lite för mycket med jobbet och tar det lite för seriöst kanske. Här tar man det lite lugnare och kanske familjen är sedan viktigare. Det är mycket bättre kommunikation på arbetsplatsen här. Mm. Man hjälper varandra mer, skulle jag säga. Mer socialt. De talar mycket sämre engelska än vad jag trodde att de skulle göra de flesta. De flesta kan nästan inte nå alls engelska. När man får möjligheten till far så ska man nog far. Ja, det är nog helt annat än bra. Ta eget initiativ. Mm.